Jag tror att jag hörs, stämmer det? Det gör jag. Varmt välkomna hit till ett föredrag om relations eller om grafdatabaser. Jakob Littner heter jag och jag har jobbat som utvecklare i drygt 20 år i väldigt många olika roller. Just nu är jag anställd på Squid som är ett konsultföretag i Göteborg och Stockholm. Och vi finns här ute precis som alla andra vid ett bord. Jag är väldigt intresserad av databaser egentligen i alla former och har varit alltid. När jag började lära känna relationsdatabaser så blev jag väldigt intresserad och hade snart kurser i hur man modellerar, normaliserar, optimerar och allt det här som man vill göra i en relationsdatabas. Men innan jag börjar nu så skulle jag bara vilja ställa en kort fråga. Hur många av er har byggt en applikation som är baserad på en relationsdatabas? Ungefär som jag hade gissat. Hur många av er har byggt en applikation som är baserad på en dokumentdatabas, typ Mongo? Lite färre. Hur många har byggt en applikation som är baserad på grafdatabas? Intressant. Vad gör ni här? För det här kommer att bli en introduktion till grafdatabasen. Ni får hemskt gärna stanna kvar, men ni har nu förmodligen inte så mycket att lära just härifrån. Jag börjar med att ställa den här frågan. Ni vet att det finns olika åsikter och man har olika favoriter. Om jag ställer frågan, vilken skulle man säga är den bästa databasen i världen? Och innan ni börjar svara nu och har massa åsikter så tänker jag svara själv, för annars tar det för lång tid. Jag skulle argumentera för det här. Jag skulle säga att den mänskliga hjärnan är helt unik på väldigt många olika sätt som databas. Och egentligen så kanske den inte är den databas som lagrar mest information, för det finns ju databaser som är enorma. Och jag skulle inte heller säga att det kanske är den som är snabbast. Den är snabb, men det finns någon som är jättesnabba i vissa avseenden. Utan det som framförallt gör den mänskliga hjärnan väldigt unik är det här som man brukar kalla för synapser. För det här blåa små centra, det är alltså hjärnceller, och alla trådarna mellan är synapserna. Kopplingarna mellan hjärncellerna. Och det är det som gör att vi kan tänka på ett helt annat sätt än bara en statisk databas. För det som händer här är ju att hjärnan bygger synapser mellan celler av helt olika typer. Så vi har ju en del av hjärnan som jobbar med matematik, logik, och en som jobbar med känslor, och ni vet alla de här olika sakerna. Men synapserna knyts mellan helt olika datatyper. Och det är det som gör att vi kan börja associera, dra intressanta slutsatser och vara kreativa. Och det är just den här egenskapen som grafdatabaser försöker att plocka åt sig och göra någonting av. Och därför så är den kanske intressant i en egen nisch. Varför vill man alltså ha en grafdatabas? Varför är den intressant? Om vi börjar rent historiskt så kan man ju säga att ända sedan slutet av 60-talet ungefär så har nästan alla databaser som används varit relationsdatabaser. SQL-databaser som vi brukar säga också. Men sen i början av 2000-talet så växte det fram en helt ny gruppering som man lite slarvigt har kallat NoSQL, eftersom de inte är som de vanliga SQL-databaserna. Men egentligen så är det ju en grupp som är ganska bred. Och jag nämner bara några typer här så att ni ska känna igen dem. Dictionary-databaser kallar man det. Det finns column-store-databaser, dokumentdatabaser, grafdatabaser och ett antal till. Men av dessa så skulle jag säga att den ni vet minst om är förmodligen grafdatabas. Och det är därför jag tänkte introducera den idag. För min tes eller min utgångspunkt är att grafdatabasen är den minst kända, men nu börjar bli en av de riktigt intressanta att lära sig och förstå. Så det jag tänkte göra är alltså att ge en introduktion. Lite grann varför man vill ha den, hur den funkar, när den passar och lite grann hur man kommer igång. Ta den här tabellen igen som vi precis hade. Relationsdatabaser vet vi ju att de är uppbyggda på tabeller och poster. Har man jobbat med dictionary-databaser så vet man att man använder en nyckel för att slå upp ett värde. Och den blir då väldigt snabb, vilket är en fördel med den. Kolumndatabaser slår man upp en nyckel och ett antal.
ofta ett flexibelt antal kolumner. Dokumentdatabas använder man en nyckel för att slå upp ett dokument eller en objektblob. Men sen grafdatabaser är lite annorlunda, för det är inte som de andra att det är nyckelvärde i olika sorter, utan här fokuserar man just på relationerna. Och där kan man ju spekulera lite grann med namnen här. Vi har ju kallat det här för relationsdatabaser i alla år. Men egentligen så borde ju namnet snarast användas till grafdatabaser, eftersom det är de som är de riktigt relationsfokuserade. Det finns en intressant sajt som ni kanske har hört talas om som heter DB Engines. Många har varit inne och tittat på den någon gång. Då är det dags att göra det, för den är väldigt intressant. Det den gör är att den listar alla databaser som finns i hela världen och försöker att ranka dem vilka som är mest intressanta att hålla fokus på. Så varje månad så presenterar de nya index på hur man ligger till med sina olika databaser. Och då utgår de både från vilka som säljs, vilka som laddas ner, vilka som talas mest om på Stack Overflow och andra forum, och vilka som finns med i rekryteringsannonser och så vidare. Så allting vägs samman för att man ska hålla fokus på vilken som kan vara intressant. Så den här är jag inne och spanar på ett par gånger per år, bara för att hålla koll. Och inte helt oväntat, om man tar det per kategori, så finns de här i relationsdatabaser, så är det de här som är de klart dominerade. Den har liksom, de fyra tillsammans har nästan hela marknaden av relationsdatabaser. Oracle, MySQL, SQL Server, PostgreSQL. I Dictionary-databaser så är det Redis som dominerar. Och sen har vi de andra två som kommer strax en bit efter. I kolumndatabaser så finns det Cassandra som är den dominerande, och också HBase. Dokumentdatabaser i särklass totalt dominerande av MongoDB. I själva verket så är MongoDB ensamt ansvarig för ungefär 80% av marknaden. Och likadant i grafdatabaser. Det finns en total dominerande spelare som heter Neo4j. Och det här gör ju att när man börjar titta i en sån här databastyp, så bör man ju kanske börja titta på den som många andra redan kan, för att den har något intressant i sig. Jag vet inte om ni ser det långt där bak, men jag har rödmarkerat sådana som egentligen borde vara fokus för oss att titta på. Och som .NET-utvecklare så kanske det är just de här som man skulle välja. DB Engines gör också en trendkarta. Så här har man gjort en trendkarta från 2013 för att se hur intresset för olika databastyper ändrar sig över tid. Och man utgår då från relationsdatabaserna som ligger ganska stabilt på sina 100%. De har ju tuffat på och varit högaktuella hela tiden. Men det finns då andra databaser som sakta börjar stiga i intresse. Och den som sticker iväg mest är ju just grafdatabaser, som de senaste åren har vuxit i väldigt intresse från många, för att den har väldigt speciella egenskaper. Det jag tänkte göra nu är att ta ett väldigt dumt exempel, så ni får ursäkta mig för det. Vi tar en liten enkel tabell i en relationsdatabas, eftersom många av oss känner till det. Har man jobbat länge med relationsdatabaser så börjar man känna att det här kan jag, jag behärskar det här. Och så kommer man till en kund och så diskuterar de ett problem, och så tänker man automatiskt, och så har man en databasmodell färdig nästan. Vad man tänker i relationsdatabaser. Här har jag tagit ett väldigt enkelt exempel med en tabell med anställda. Vi gör den, vi implementerar den, allting är frid och fröjd, funkar perfekt. Men så precis efteråt så kommer någon att berätta för oss att, men du, vi måste ju också på något sätt kunna relatera, för varje anställd har ju en chef som man relaterar till. Och det kan man inte på något sätt fånga i det här. Inga problem, säger vi som kan relationsdatabaser. Vi gör en koppling, en relation, ett nytt fält som heter Manager ID, så alla anställda kan relateras till någon annan anställd. Bra, vi deployar, glada, produktägaren kommer tillbaka och säger, men vänta lite, så här enkelt är det ju inte. Utan varje anställd har ju många sorters olika managers eller chefer eller ansvarspersoner. Man har ju sin linjechef, man har sin projektledare, man har sin scrum master och så vidare. Man har hur många roller som helst. Ja visst, inga problem.
jag fixar en tabell till. Och så har man en managertabell. Många till många, ni vet. Man kan, varje anställd kan ha många olika chefer, många olika roller. Och så fortsätter det ju så här. Sen kommer någon att säga att vissa anställda har faktiskt en relation utanför jobbet. Oj, hur ska vi hantera det här? Vi kan inte ha en chef som sätter lön till en familjemedlem hur som helst. Det måste vi hålla koll på. Vi gör en tabell för att hålla reda på släktingar inom företaget. Okej. Vi måste också hålla reda på vilka kompetenser som finns. Så att vissa anställda är ju relaterade till andra anställda genom att de har samma kompetens. Det måste vi hålla ihop. Och sen kanske man är insatt i ett organisationssammanhang. Och så växer ju det här. En liten tabell här, en liten tabell där. Och vi är nöjda för vi har vårt fina vackra schema. Men egentligen handlar allt det här bara om anställda. Det är bara en sorts datatyp. Men allt det andra handlar om att man vill relatera dem till varandra på olika sätt. Och sakta växer det i komplexitet. Det är inget problem egentligen. Men när man ska börja fråga på data så märker ni ju efter ett tag att har ni många joins, många relationer som ska plockas i samma SQL-satser, så blir det till slut ganska långsamt, svårt att skriva. Vissa frågor som den här kan man ju lätt fixa förmodligen. Lista alla anställda som har en chef som är ens egen släkting. Så kan vi hålla koll på det. Det kan vi nog klara med en join. Men vad säger ni om den här? Lista alla anställda i företaget som befinner sig på tredje, fjärde eller femte nivån från chefen. Oj, hur gör vi då? Vi går in och plockar chefen. Det är han som inte har någon manager ovanför sig. Sen kollar vi alla som är relaterade till honom. Och så alla de som är relaterade till den. Och så märker vi att det blir en rekursivitet. Som inte alls är så lätt att hantera i en relationsdatabas. Den här frågan då. Jag jobbar i den här organisationen. Just nu behöver jag någon som har den här kompetensen. Vilken är den närmsta vägen från mig till en person med den kompetensen? Oavsett vilken relationsväg jag tar. Det är inte lätt. Och där börjar då tankarna komma på att kanske hitta någon form av annan storage. Hur många har gjort en sån här databas? Titta där, ja. Ni erkänner till och med. Man är ofta stolt när man har kommit fram till det här. För man vet att jag har kontroll. För jag vet. Allting ligger precis på rätt plats och relaterat till någonting annat. Och man är ganska nöjd. Men det blir med tiden ganska komplext att hålla koll på. Och sen finns det ju andra typer av användningsfall. Säg den här till exempel. Som är ett riktigt fall. Det här är en cancerogen cell och hur den är uppbyggd och försöka hålla reda på det. Alltså en biologisk verklighet som man inte bara kan statiskt forma i ett antal fack. Så utmaningarna som vi står inför är de här. Vi får mer och mer relationer som blir komplexa. Vi har ju egentligen våra statiska datamodeller. Hur passar de ihop? Datamängden växer enormt, vilket är ett problem i sig. Och vi använder ju mer och mer ett agilt arbetssätt. Och förresten, vi ska ju ändra det här. Och förresten, vi ska ju ändra det här. Och så kommer ändringarna ad hoc, allt eftersom vi jobbar. Och till slut så sliter man ju håret om man är ansvarig för en statisk databas. Så vad gör man? Eftersom ni såg ju att Neo4j är den grafdatabas som är totalt dominerande i sin nisch, så har jag valt här att fokusera på just den. Men väldigt mycket av det jag säger kommer ju stämma för andra varianter också. Historiken är inte så hemskt gammal. Den började faktiskt i Sverige, vilket är intressant för oss kanske. Det utvecklades av ett par killar i Lund som satt med ett specifikt problem och kom på att ja, men det här löser vi inte. Hur svårt kan det vara att göra någonting annat? Och så skissade de lite på sina näsdukar och servetter på ett flyg till Bombay, säger historien. Och sen när de kom fram så hade de idén och sen så fortsatte de på det sättet. Och det var inte så lätt som de först trodde. För först 2 år senare så hade de någonting som började funka något sånär. 2 år till så fick de faktiskt det att funka riktigt bra så att de kunde installera det hos en kund. 2007 insåg de att det här kommer andra kunna tycka var väldigt intressant. Och man byggde då en riktig storage-modell
För det man hade gjort innan var att man hade gjort en grafdatabas in memory. Och sen när man skulle persistera så använde man egentligen en MySQL-databas i botten. Men här gjorde man en botten hela vägen ner, treskiktad lösning med file storage och ett par nivåer till för att få det snabbt. Det här kommer nog andra vara intresserade av. Vi gör det till open source, vilket satte väldigt bra fart på det hela. 2009 blev man officiellt erkänd och insett att det här är nog intressant i hela den här NoSQL-familjen. 2011 så uppfann man sitt eget språk. Och det var ju lite kontroversiellt, för det fanns ett språk som heter Gremlin som används av andra grafdatabaser. Men man märkte att det funkade inte tillräckligt bra. Så man valde då vägen att skapa ett eget språk som skulle täcka hela funktionaliteten. Så under ett par år så stödde man både Gremlin och Cypher samtidigt. Men de sista tre åren så har man släppt Gremlin faktiskt. 2016 införde man någonting som heter Bolt Protocol, vilket innebär att man istället för att använda HTTP som man använde innan så kör man nu med TCP och WebSocket för att få det riktigt snabbt, och man har också som default krypterat, komprimerat. Så det är ett riktigt bra protokoll för just detta ändamål. För övrigt plockat ganska mycket från PostgreSQL som hade något liknande. 2017 gjorde man också möjligt att ha databasen på flera olika noder och samtidigt replikera till vartannat, vilket behövs i stora scenarier. Några nyckelfunktioner som är viktiga är det här. Relationen är fokus i databasen, och det kan inte nog understrykas. Man blir nästan förvånad när man tycker att man kan relationer, men relationer är någonting annat och mycket mer fokuserat här. Det finns en väldig flexibilitet i strukturen i databasen. Man kan lägga till både noder och relationer flexibelt. Passar väldigt bra när man inte vet från början vad man ska bygga, utan att man det liksom ändrar sig successivt. En sak som man inte kanske tänker på, det är ju att grafdatabaser är extremt snabba för att få djup queries, som man säger. För går man in på en position i en databas och säger att allting härifrån vill jag veta hur det relaterar till allting annat, så behöver man inte slå upp i något index och ta reda på var de närmsta grannarna finns, för att det är direkta pekare egentligen som man bara traverserar i en pekargraf, vilket är väldigt snabbt. Och den kan också handla väldigt stora volymer. Jag känner kunder i Göteborg som har gått över till grafdatabas just på grund av bara den anledningen, för att deras vanliga relationsdatabas hanterar inte helt enkelt volymen. Och det som man förväntar sig och skulle önska, ACID-transaktioner som gör att det är stabilitet och man kan lita på att det jag skriver faktiskt persisteras. Och så klustring nämnde jag också innan. Nu tänkte jag gå ner på en väldigt låg nivå, så hoppas att ni ursäktar detta. Vi gör det enkelt för oss, vi tänker på två personer som älskar varandra. Hur vackert är inte det? Då säger vi så här att Anna älskar Daniel. Det vill säga det finns en relation från Anna till Daniel. Och i det här fallet så är det så lyckligt så att Daniel älskar Anna också. Det finns en relation på bägge håll. Sen finns det en relation till som man säger så här. Daniel han bor tillsammans med Anna i hennes lägenhet. Inför en nytt begrepp som vi kallar för bil. Och så säger vi att Anna hon kör bil. Då finns det då en relation från henne till bilen. Daniel kör också bilen. Och Daniel han till och med äger bilen. Då tar vi ett steg till. Anna hon får några egenskaper så att vi kan hålla reda på det som är intressant om henne. Namn, födelsedatum och så vidare. Daniel han har också egenskaper. Men det behöver inte alls vara samma sorts egenskaper. För där finns det en total flexibilitet i grafdatabaser. Bilen får förstås lite egenskaper så vi kan hålla reda på detaljer om den. Och det som är intressant sen då är att även själva relationen kan ha egenskaper. Där går det ju ett steg längre än vad vi är vana vid i en relationsdatabas. För där kan man ju dra från en post i en tabell till en post i en annan tabell, så vet man att de är relaterade. Men här kan man också säga att just själva relationen får ett antal egenskaper som man bygger på då.
Sen för att det ska bli tydligt att jobba med så inför man beteckningar. Man säger att det här noderna kallar vi för personer. Den här noden kallar vi för bilar. Och man kan ha flera labels eller typer på varje nod. Så den här kan också ha typen vehicle. Så kanske vi inför en ny som heter båt, som också är ett fordon. Och så kan man då söka upp typer som är fordon eller söka upp specificerade typer som är bara båtar. Det här har ju en direkt parallell till vanligt språk kan man säga. För de här noderna är ju egentligen substantiv. Det är saker. Och det som är emellan här, det är ju relationerna. Det är verben. Vad som händer, någonting man gör, någon relation man har. Och sen det här då som man lägger på egenskaperna, det är något som beskriver ett substantiv, adjektiv alltså. Och det här är något som beskriver verbet och då blir det ett adverb. Jag vet inte om det relaterar, en del kanske har förträngt sina grammatikkunskaper. Men i alla fall så här ser det alltså ut. Här har vi en modell. Allting i en grafdatabas är uppbyggd kring noder. Och det intressanta är då att i en relationsdatabas så är det uppbyggt i tabeller. Där alla poster i en tabell har samma relation till någonting annat. Men här går vi alltså ner en steg till. Så är det varje individuell dataobjekt eller nod, item, som kan ha sina egna relationer till någonting annat. Och dessutom till vilken nod som helst i hela databasen. Då går vi ner på själva språket, bara för att se hur det funkar i praktiken. Och det är förvånansvärt likt SQL skulle jag säga. När man vill skapa någonting så använder man en sats som heter create. Och ni ser att jag har förberett där med något som ska föreställa en liten pil, ett streck och en spets där framme. Create, vi ska skapa en relation här. Och då funkar det så här att när man ska beskriva en nod så gör man det med en parentes. Och när man ska beskriva en relation så gör man det med hakparentes. Och sen beskriver man innanför dem vad det är man vill göra. Jag vill lägga till en person där och en loves-relation där. Svårare än så är det inte. Och sen så kan man då skicka med sina egenskaper också då samtidigt. Och då skickar man med det i något som liknar JSON-syntax. Så att jag skapar en person som har namnet Anna och så kan den ha en massa andra egenskaper samtidigt om man vill. Och så skickar jag det och relaterar det till en person som heter Daniel. Och i den här satsen så skapas det en nod och en relation med dem. Sen kan man då välja att bara skapa relationen om man redan har befintliga noder. Och precis som jag gör med noderna så kan jag i själva relationen skicka med ett JSON-objekt som beskriver egenskaperna på själva relationen. Och sen när man då har skapat så har man ju data i sin databas och då vill man ju söka den förmodligen. Och då finns begreppet match. Och syntaxen är ju nästan detsamma som ni ser. Försök att matcha en person som heter Anna som gillar en person som heter Daniel. Detta kommer alltså att ge en lista med Anna och Daniel. Men observera riktningen då, där Anna gillar Daniel. Ser ni skillnaden på denna satsen? Ni som har skarpa ögon märker mig någon syntaxskillnad här. Det enda som skiljer dem åt är den där lilla pilen. Så här i detta fallet så väljer vi att inte bry oss om riktningen på relationen. Så denna kommer då istället att matcha alla vänskapsrelationer mellan alla Daniel och alla Anna. Oavsett riktning. Och här då? Vad är skillnaden på den här? Jo, här söker vi alla Anna som gillar en person. Men vi bryr oss inte om vad han heter eller hon. Vilket innebär att vi får alla vänskapsrelationer runt Anna. Jag testar, jag får nu se om ni kan gissa det här då. Vad kommer vi få ut här? Vi borde haft sån här giveaway så vi ser om det är någon som vågar gissa. Vad tror ni? Vi söker
personer som har agerat i en film. Där titeln börjar med C och så returnerar vi namnet. Det innebär att vi kommer få skådespelare i alla filmer som börjar på C. Och det här då? Inte så stor skillnad kanske. Om filmen har egenskapen rating så kommer vi lista dem. Så här listar vi bara filmer som faktiskt någon har brytt sig om att bedöma. Och det är ungefär som SQL. Man kan sortera resultatet, man kan begränsa det på ungefär samma sätt. Så väldigt mycket är likt. Den har vi redan gått igenom. Här kan man då sedan välja att sätta parametrar på respektive nod eller på relation och sen ur dem plocka ut deras egenskaper. Så här plockar vi ut förnamn och efternamn på den personen och förnamn och efternamn på den andra personen och listar det. Man kan också välja att skapa anonyma typer om man så vill, eller strukter som det kallas här. Så jag plockar ihop en strukt som består av skådespelarens namn och sen titeln på filmen. Och sen så tar jag med också tagline från filmen och så får jag en movie struct som jag kan plocka ut som ett mer kompakt. Om vi tittar på den här frågan, det är nästan samma som vi hade nyss. Vi plockar personer som är skådespelare i filmer och så listar vi titeln på filmen och personer. Då kommer vi få någonting som ser ut så här. Att varje film kommer dyka upp med ett antal personer listade efter varandra. Då finns det liksom väldigt många olika specialbegrepp i språket. Som till exempel det här, collect, kommer att göra den här egenskapen istället. Att vi får grupperingar per första post. Och sen så får vi listan med varje skådespelare i den filmen. Ja, jag går rätt så fort igenom det här. För det här kan man hålla på att fördjupa sig hur länge som helst. Denna är rätt intressant kanske. Här har vi då någonting som är lite speciellt för just grafdatabas. För här väljer vi att plocka ut pathen mellan en person från 0 till 4 relationssteg bort. Betyder detta. Så ni vet ju att det brukar sägas att varje person i världen är 5 handshakes away. Det här är liksom den typen av tänk. Hur långt bort i relationsgrafen kan jag hitta en specifik person? Vi säger nu att Brad Pitt är intresserad av att lära känna Clint Eastwood. Hur många steg behöver han ta för att komma till den personen? Och så plockar vi ut namnet vi startar med, namnet vi slutar med. Och sen så får vi då passen som man kan följa för att hitta mellan dem. Det är något som är svårt att göra i en vanlig SQL-databas. Vad sa vi där då? Jo, där sa vi att vi ska visa våran desktop. Bra. Neo4j är byggd som en server som har ett webbinterface. Så att har man installerat den på en server någonstans i sitt nätverk så kan man egentligen bara gå på en URL dit och få upp ett webbinterface och egentligen hantera allting. Nu i höstas så byggde de någonting som de kallar för Neo4j Desktop Client. Och i den så får man då ett slags skal kring detta. Så här har jag då plockat ihop ett antal projekt. Jag har då några databaser, en som heter Movies. Jag går in och hanterar den. Och så ser jag att den är igång, det är fint. Så tar jag browser mot den. Och då får jag just det här webbinterfacet. Med den här, man blir lite förskräckt när man jobbar till SQL Server eller något liknande. För här ser inte alls likadant ut. Mycket av det här handlar om att komma igång och lära sig. Det finns väldigt bra guider. Vi tar och klickar på själva databasen till vänster. Och ser då lite grann hur den är uppbyggd. Den är uppbyggd av två typer av noder som heter Movie och Person. Och sen finns det fyra sorters relationer däremellan. Någon som har agerat i en film. Någon som har regisserat en film. Producer, skapat filmen och skrivit. Det är de jag har plockat in i den här då. Sen finns det då egenskaperna här. Så om man tar till exempel Movies här. Då tar den och skapar en sån här exempel, sats i Cypher. Plocka ut alla filmer, returnera filmen och begränsa dig till 25. Det är liksom default. Och så får jag då ett antal här.
Och man kan göra likadant med person. Och när man då får en sån här vacker grön plupp så kan man titta på vilka egenskaper den har. Och så ser man alla egenskaperna som den innehåller då. Lite en biografi och lite olika data om personen. Hur populär man är och sådär. Sen kan man gå på en relation. Plocka upp några exempelrelationer till mig här och så plockar den några stycken. Då ser man här, här har vi en film med ett antal skådespelare. Och så kan man hålla på och dra och grejer här. Det är liksom ett default-gränssnitt bara för att man ska få en känsla av vad som finns. Så kan man själv ställa sina frågor här uppe. Se om jag har någon här som jag kan. Den här frågan till exempel. Om jag vill plocka ut en person som har spelat i en film där titeln är Star Wars. Jag plockar fram rollerna i ordning. Vad rollen heter och vad personen heter. Och så kör jag frågan. Och så får vi då en castlista på The Last Jedi. Med de 20 viktigaste rollerna. Här får man egentligen sitta och labba ganska mycket tills man får en känsla av hur en grafdatabas funkar. Och det jag har gjort då, jag kommer inte gå in så mycket på det, jag har gjort ett ganska ambitiöst projekt som jobbar just med den här typen av databaser. Det finns både släktforskningen och filmdatabasen. Och så lämnar jag med ganska mycket exempel på hur man kan jobba och testfrågor man kan köra. För de som är intresserade att ta det här till nästa steg då. Jag kommer inte att titta så mycket mer på det just nu. Jag är tillbaks här och så ska vi se om vi kan få rätt. Där är vi. Bra. Ni vill förmodligen veta hur man gör detta i kod också. För man vill inte bara sitta i en browser och tycka att det är spännande att slå lite slumpvis i en databas. Utan kod, ge mig kod. Neo4j skickar ut ett antal officiella driver. Jag kanske glömde nämna det att J-et är precis som man misstänker och blir misstänksam. Det där är Java. Det är byggt i Java, vilket gör mig skeptisk från början. Men det har visat sig att det funkar bra. Och även för mig som .NET-utvecklare så innebär det här att jag får tillgång till ett väldigt bra sätt att jobba med grafdatabaser. Deras officiella driver heter Neo4j driver. Inte alls konstigt. Och här ser ni då hur man jobbar. Här är min konstruktor i mitt eget repository. Så skapar jag med Graph Database Driver. Så slänger jag in URL:en till min server. Och sen så på något sätt autentisering. Det finns tre olika sorter. Kerberos, Basic och Custom. Sen när jag har min driver så att jag kan nå databasen. Så vill jag förmodligen göra någonting. Här har vi ett exempel på en metod. Jag skickar in en parameter för att reda på vilken databas jag vill ha. Driven skapar en session, ett kontext som lever en stund så länge jag vill. I den skickar jag in mitt statement som ju ser ut precis som en cipher query eftersom det är precis vad det är. Och sen kör jag denna mot sessionen och skickar in de parametrar som behövs för att frågan ska bli meningsfull. Och sen så får jag tillbaka ett objekt där jag kan parsa resultatet på olika sätt. Inte så konstigt. Jag var ju lite skeptisk här för jag tänkte att det här likar ju väldigt mycket SQL-satser i kod. Och det brukar man inte gilla så hemskt mycket. Så jag tittade lite grann på alternativ och upptäckte snart att det finns en community-driven client som jobbar på lite annorlunda sätt. Så där har jag gjort ett exempel som är ungefär likadant. Den jobbar istället med något som heter Graph Client. Man gör precis på samma sätt. Kopplar upp sig, connectar ungefär som till en SQL-server. Och här kan man då ha en syntax som ser lite annorlunda ut. Vilket ju tilltalar mig ganska mycket. För här är det ju lambda och typade objekt. Det är trevligt. Klienten väljer att jobba mot Cypher. Tidigare så fanns det även stöd för Gremlin. Även om det just nu är obsolet i koden. Jag matchar, precis som jag gjorde innan. Här skriver jag mitt matchuttryck lite kortare. Jag talar om att det är typat objekt jag vill ha tillbaka som är en movie. Jag skickar in mitt villkor i en lambda-syntax, det ser trevligt ut, och returnerar en movie. Och den mappar mot just den parametern som jag nämnde där uppe i m-movie. Och det just det här resultatet vet jag ska bara innehålla en, så då plockar jag ut det. Och känner mig glad, jag har fått ut mitt objekt. Det är inte så hemskt konstigt, ganska likt det vi har jobbat med innan. Jag jämför nu de här två sakerna.
Och så eftersom jag har jobbat med det här några månader så testade jag mer och mer och upptäckte till min förvåning att det krockade lite grann där i den typen av driver som jag hade där. Den var snyggare egentligen, men det fanns vissa saker som jag inte kunde göra på samma sätt. Så mer och mer så har jag tenderat att faktiskt använda den officiella drivern ändå. Eftersom den är lite snabbare och är väldigt flexibel med att täcka hela cypherspråket eftersom man skriver cypher inline. Och sen har jag själv gjort ett extension-metod som heter getObjects som tar resultatet och typar det tillbaka till ett, i det här fallet, movieobjekt generiskt. Ni som är intresserade kan titta i koden hur det går till. Det är inte speciellt krångligt, så man kan ta det som utgångspunkt att jobba vidare själv om man vill. Frågor på det? Förlåt? Ja, kommer på sista sliden. Du kan kasta det på dig ikväll. Hur hostar man en Neo4j server? Det mest direkta är förstås att sätta upp det på en server som man har on-premise i sin egen lokal. Och det finns flera olika sätt att göra det på. Det finns open source variant och det finns som vanligt också en betalvariant med lite mer support. Ganska populärt kan ju också vara att hosta det i molnet. Jag vet att både Azure och Amazon har varianter där man sätter upp en server och så klickar man och säger att man vill ha Neo4j och så installeras det automatiskt. Och du har en instans med en Neo4j-server. Ännu mer bekvämt är förstås att gå på Platform as a Service. Jag har hittat tre stycken olika providers som innebär att du kan gå till dem och säga sätt upp en Neo4j-databas till mig. Jag vill inte bry mig om uppdateringar, jag vill inte bry mig om klustring, jag vill inte bry mig om någonting. Ge mig bara en URL så kan jag jobba. Och så pass smidigt funkar det. Allihop har ju någon form av gratisvariant där man kan testa sig fram. Så slipper man den här ibland lite komplicerade ansvaret att jobba med databas som man inte kan så mycket i början. Det finns ju alternativ, det måste man vara ärlig och säga. Och ett av dem är ju Azure Cosmos DB som Robert Folkesson pratade om här igår. Det som är mest intressant med den, det är ju dels att den är Azure, där många av oss redan jobbar. Men också att det är en multimodell-databas. Vilket innebär att den försöker vara både key value, key column, document och grafdatabas samtidigt. Och jag tror ändå det funkar så att man måste välja från början att den här databasen skapar jag en viss typ. Och jag får nog hålla mig till vilken typ det är. Men det som de har gjort är att de har gjort infrastrukturen. Vilket gör att den kommer bli globalt distribuerad. På flera noder över hela världen. Och du kan horisontellt skala det med flera instanser parallellt. Och där bör man också vara medveten om att Microsoft har istället valt att stödja open source-språket Gremlin. Så det är lite annan syntax. Även om begreppen är väldigt lika. Eftersom det här börjar bli en het marknad så har naturligtvis Amazon kastat sig in också. Så nu i höstas så lanserar de någonting som de kallar för Neptune. Som är egentligen samma sak. Inte multimodell i och för sig. Men det är en grafdatabas som ligger i molnet och stöds av Amazon. Jag tror att den är i någon slags testversion nu. Men den finns i alla fall så man kan börja jobba med den. Jag har gjort i mitt repo som du tittar på ikväll. Så finns det också ett litet försök att testa med Cosmos-databasen. Det är inte så hemskt svårt även om jag bara har gjort ett första försök på den. Man får tänka lite annorlunda men begreppen är som sagt precis de samma. När vill man använda en grafdatabas? Jag avslutar lite grann med att ge lite förslag på typfall när detta kan vara aktuellt. När relationerna är det viktigaste i din databas och inte själva data-item, då har du ett case för grafdatabas. För de betonar just relationen. Säg till exempel Facebook. Det är ju egentligen bara en lista med personer. I och för sig intressant. Men det spännande kommer just när personer knyts till andra personer. Det är egentligen själva nätet av vänskapsband som gör Facebook unik. Och det är precis vad det här handlar om. När verkligheten är lite för komplex för att fånga i en statisk modell
då har du också ett case kanske för en grafdatabas. Eller när den håller på att ändra sig ofta och mycket och flexibelt hela tiden. Då kanske du också ska tänka tanken, kanske. Och faktiskt, volym och hastighet kan vara ett incitament. Du måste bara vara medveten om hur du har din data strukturerad, om det är relevant eller inte. Och så några typfall då. Säg att du har en företagsorganisation, massa med olika saker som liksom olika sorters saker som ändå relaterar till varandra och du vet inte riktigt från början vilka som kan vara relaterade till de andra. Det kan vara intressant att knyta ihop på olika sätt. Socialt nätverk nämnde vi egentligen, Facebook eller något liknande. När man gillar någon, connectar till någon och så vidare. Dating-site. Släktträd. Många relationer som bara kryllar upp i århundradena. Det finns försök faktiskt. Svenska staten har tankar på att lägga en gemensam nationell grafdatabas för all släktforskning så att alla som släktforskare ska kunna jacka in och bygga på sen i varandra. Och det man funderar på är just att bygga det i Neo4j. Problemet som man har hittills är ju att när man släktforskar så är det inte en exakt vetenskap utan du kan ha skrivit ner namnet på en person lite annorlunda än vad någon annan har gjort. Så att min och din släktforskning kanske mappar ihop. Men just att hitta artificiell intelligens som matchar det där är just nu utmaningen då. Rekommendationsdatabas eller motor tror jag kanske är det första insteget där de flesta börjar jobba med en grafdatabas. Jag känner en person som har köpt på eran sajt och som har gillat den typen av varor. Oj, hoppsan, det dyker upp en rekommendation. Din kompis gillar just det här. Det är nästan alltid gjort med en grafdatabas. Oj, jag gick ett steg för långt. Det var den jag menade. Och där kom den. Nu tar jag och pratar om den först då. Kunskapsdatabas. När någonting är relaterat med kunskap från den ena personen till den andra. Kan vara ett case. Den nämnde jag. Och ren infrastruktur i ditt nätverk. Du har många saker som är relaterade på olika sätt till varandra. Du har burkar, du har nätverk, du har diskar, du har IP-nummer. Ganska mycket olika relationer. Kan vara ett case. Life sciences som man brukar kalla det. Det vill säga biologi, natur. Det är inte så lätt att få det statiskt. Det kan vara bra att använda en grafdatabas. Det här är faktiskt ett case som används när man försöker upptäcka brott eller förutsäga brott. Hitta mönster i beteende, hur man använder sitt kort, hur man handlar, var man har befunnit sig, vem som har haft relation med vem. Här är från en polisdatabas där man har gjort en forensisk analys. Vilka personer känner andra personer i det här nätverket? När har de ringt till varandra? Vilka tidpunkter? Var befann de sig? Knyta ihop och försöka hitta mönstret för att se om man kan spåra någon form av brott. Ja, här nästan samma sak i och för sig. Men här är det någon som har suttit och jobbat med att försöka spåra pengar och narkotika i medicinindustrin. Där vissa personer på något sätt kanske får lite för mycket pengar helt plötsligt. Eller helt plötsligt så försvinner det lite av de här transporterna. Försöka få ett begrepp över många komplexa relationer. Här tänkte jag avsluta med några utmaningar till er. Så att ni tar med er hem rätt sak. Jag tycker att när man jobbar som utvecklare så bör man ta ansvar för att välja rätt sorts databastyp till sitt use case. Det är ju väldigt lätt när man kan relationsdatabaser bäst. Ja, här tar vi en relationsdatabas. Men jag tycker att man innan man tar det beslutet ska man fundera. Passar det här till någon annan eller databastyp som finns? Och många av dem har börjat bli riktigt bra nu de senaste 5-10 åren. Valet av databas påverkar väldigt mycket prestanda, skalbarhet, flexibilitet i din applikation. Så att du bör välja rätt helst från början. Så jag tycker att ni ska gå hem och fundera på checklistan. Ja, okej, jag kan SQL-databaser ganska bra.
Men de andra som nämndes, åtminstone de här fyra huvudtyperna, försök att bygga en liten prototyp. Läs in det åtminstone på hur det funkar och se till att du som utvecklare har fler verktyg i din verktygslåda, kan man säga, så att du är beredd. Och jag tycker att det är dags nu. Jag har ju hållit på att titta på DB Engine, som jag sa, i flera år. Och i höstas så kände jag, grafdatabaser börjar komma upp över radarn nu. Det är viktigt för mig att börja känna till vad det handlar om. Och därmed börja sätta mig in. Och där har ni URL:en så att ni kan komma åt mitt repo. För att på GitHub så har jag lagt upp på mitt konto en repo som heter Graph Database Demo. Jag tror ni kan hitta det där. Och i den så har jag lagt in hela sliden och hela repot med. Där får ni 8000 filmer aktuella just nu. Och hur man hittar relationer mellan olika skådespelare och så vidare. Så ni kan labba och komma igång. Och så finns det också den här exempelkoden med två olika drivers. Testa. Och också de här förslagen på hur man kan bygga på med egna extension-metoder. Och ett väldigt tafatt försök med Cosmos DB. Men det får ni ta ansvar för lite grann själva. Har ni några frågor just nu? Sista minuterna? Ja. Ja. Precis. Exakt. Man får göra en klok bedömning som intelligent utvecklare, skulle jag säga. För att man ska inte bygga bank-account-transaktioner i en grafdatabas. Däremot så finns det stöd för constraints. Så du kan lägga på constraint och säga att väljer den här noden så måste den alltid ha de här egenskaperna. Eller den måste alltid ha en relation till en annan nod av den här typen. Det ingår inte by default, men du kan själv bygga upp den typen av constraint. Men i första hand så ska du kanske inte ha den för väldigt hög kontroll, utan flexibilitet. Bra. Fler frågor? Med den rövast stöd för? SQL Server. Vet faktiskt ingenting om det. Det var spännande. Det måste vi spana på. Men det kan ju vara som när de införde stöd. De sa ju för några år sedan att de skulle lägga in stöd för JSON i SQL Server. Jag tyckte att det blev så där. Visst, man kan lägga in det, men det är inte alls samma goda stöd som till exempel PostgreSQL har för JSON. För där är det JSON by default och du kan indexera i JSON. Så vänta och se, skulle jag säga. Ja. Jag vågar inte säga, men alltså migrera kan du ju alltid göra. Du kan alltid köra en transform till en annan databas. Men ofta så är det ju inte så stort problem, för att datanoderna har du ju förmodligen ändå. Så det handlar ju mer om vilka noder som du vill relatera till andra. Och du kan scanna igenom och säga att alla noder som har den här relationstypen vill jag peka om på något sätt. Det går. Den är dynamisk. Du skickar in beteckningar och då blir det dem. Så den genereras on the fly. Bra. 40 sekunder kvar. Tackar så mycket för mig. Tack för att ni kom.